Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Jag sitter ner i den här videon för att det är nämligen inte en vlogg utan en haul. Och hauls gjorde jag väldigt mycket på min kanal förut, för väldigt länge sedan. Men det har helt ersatts av vloggar och ibland visar jag ju lite vad jag köper i vloggar. Men jag gör aldrig såna här riktiga sit down hauls. Och det var i alla fall förut en av mina favoritvideos att titta på. Så att jag tänker att det kanske är folk som vill se det fortfarande. Så jag tänkte göra en liten haul. Jag har blandat saker som jag har köpt själv och saker som jag har fått givet till mig av företag. Så att jag tänker att vi kör en liten mix av allting. Jag har ett berg av grejer framför mig nu. Så att jag vet inte var jag ska börja ens. Jag kan börja med den här lilla gulliga kjolen som jag köpte från Vinted. Vilket är, jag pratade om det tidigare, men det är typ som Tradera fast mycket smidigare i Frankrike. Och den här är, så den är second hand då. Den kommer ifrån Urban Outfitters tror jag. Och jag tyckte den var så gullig. Den är liksom väldigt lätt och flowy. Och har ett så här paisley mönster. Jag tyckte färgen var supermysig och fin. Mysig. Till sommaren. Och jag är taggad på att ha på mig den här nu i Paris. När det är världens heatwave. Men också i Italien i september. Jag tror den kommer vara perfekt. Och jag har sagt att jag och Vera och min kompis Milou. Slash Emily. Jag vet inte vad jag ska kalla henne. Om hon vill kallas Milou eller Emily. Vi ska i alla fall till Marseille en vecka i augusti. Om 2 veckor. Så det är väldigt snart. Så att det kommer jag vlogga. Så det kommer ni få hänga med på. Och då kommer jag på mig mycket av det som jag har här i den här hallen. Så att det var det första. Jag tror den kostade 15 euro. Så mindre än Urban Outfitters, men den är ju second hand. Vilket det som är så bra med Vinted är att liksom folk lägger ut saker. Det är superlätt att köpa och sälja. Och det är gratis att sälja. Och det är ganska billig frakt och sånt. Och jättelätt att skicka grejer. Och det som är så bra är att folk liksom lägger ut saker som inte är, alltså det är inte liksom deras gamla skitiga grejer. Det är det också väldigt mycket. Men det är ju väldigt många grejer som är typ den här. Som säkert någon har köpt i år. Och sen insåg att den inte passade dem. Och så var det för sent för att lämna tillbaka den. Så lägger de ut den. Så att man kan fortfarande köpa så här trendiga, snygga grejer. Inte bara liksom gammalt second hand. Även om jag gillar sånt, liksom vintage stil och gamla second hand grejer, så är det nice att man kan hitta lite modernare saker också för en billigare peng. Så att man kan hålla sig inom sin budget om man är shoppahåla. Sak är, gud jag har 4 par skor, ska jag kanske börja med ett par skor? Vi kan börja med de här som jag har fått gifted av en PR-byrå här i Paris. De är från Monki, så det är lite roligt, det är ju svenskt liksom. Ett par plateau loafers i sån här lackläder, oj. Jag har fått på mig de här en gång och Paris är en smutsig stad så att ni ser ju att de redan ser väldigt använda ut. Men jag tycker de är skitcoola och jag har velat ha ett par sådana så länge så att jag var förbi deras presskontor häromdagen och såg dem och tog dem direkt. Sen kan jag visa lite skönhetsgrejer, inte mycket, men jag har införskaffat mig det här setet från Olaplex. Alla vet vad det här är säkert redan och har haft det hur länge som helst, men jag har precis hoppat på Olaplex och har då 3:an, 4:an och 5:an. Vilket man då ska använda tillsammans och det reparerar håret. Och jag har använt det några gånger nu och tycker att det är så bra. Alltså mitt hår har aldrig varit lenare och mjukare och friskare. Så att jag rekommenderar starkt de här. Jag kan länka dem i beskrivningen. Det är adlinks men om ni vill köpa hem dem från Coco Panda. Och från Coco Panda har jag också införskaffat mig Anastasia Brow Pen. Vad heter den? Brow Wiz. Den verkligen påminner mig om när jag var besatt av beauty och beauty gurus och hela den liksom YouTube-shotahitin som jag, alltså jag spenderar så mycket pengar på smink. Det är helt absurt. Jag liksom kan tänka tillbaka och bara, alltså det är så mycket pengar som jag hade kunnat köpa något annat för. Men jag har samtidigt kvar sminket fortfarande, vilket annars inte är så bra för det är typ kanske 7-8 år gammalt. Men alltså, om någon säger åt mig att en ögonskuggspalett går ut för att det står på baksidan att den går ut efter 1 eller 2 år. Ja, bite me. Jag kommer fortsätta använda den tills den är slut liksom. Anyway. Men en ögonbrynspenna hade jag inte så att den köpte jag nu. Nu har jag inget smink på mig så att mina ögonbryn är inte utfyllda. Men när jag sminkar mig så tycker jag att mina ögonbryn försvinner lite. Så då är det bra att ha en ögonbrynspenna. Sen har jag den här påsen från Courage, vilket är ett franskt märke, om ni inte vet vad det är ett lite finare märke som jag älskar. Jag har en tröja därifrån och en väska som jag köpte från Vestiaire för några månader sedan. Men nu så fick jag så gulligt av Paul för att jag har precis signerat ett nytt kontrakt till Other Stories, jag vet att ni hänger med
och följer vad som händer med mitt jobb. Så nu har jag fått ett fast kontrakt äntligen, så att jag är så taggad. Jag kommer jobba heltid med dem nu. Vi får se hur jag löser med mitt plugg, för det lär jag inte kunna göra samtidigt. Men jag är i alla fall skittaggad att ha min roll på Under Stories. Och jag fick reda på det förra veckan. Så att då i lördags var jag och Paul ute och käkade lunch och var på stan. Och då köpte han den här toppen till mig, för vi var inne på Coerge lite snabbt. Och så hittade jag den här och blev helt kär. Jag älskar sånt här, alltså svart och vitt color blocking så, med deras logga där. Det är bara ett vanligt litet flow linne. Så att då provade jag det, och då sa Paul att jag kunde få det i present, för att jag hade signerat mitt nya kontakt. Så gulligt. Så att den. Sen, vad har vi mer? Sen har vi, ja, en klänning som jag har köpt från Another Stories. Passande. Vi har ju 25% rabatt, alla som jobbar där, så att jag passade på. Och den här klänningen såg jag på deras hemsida, och sen såldes den slut direkt. Och jag blev så ledsen, för jag inte köpa en. Så jag var inne sen varje dag och kollade tills det var någon som lämnade tillbaka en i storlek M. Och då snappade jag åt den direkt. Så det är den här stickade klänningen, den är långärmad. Och har öppen rygg så här. Och är väldigt lång. Och jag tyckte den var så himla fin. Jag tänker att man kan ha den både väldigt uppklätt, med typ klackar och smink och sånt på en middag i Italien till exempel. Eller typ alltså som en cover-up när man ska till stranden med en bikini under. Så att jag älskar den. Jag har letat efter en sån jättelänge och tyckte den här var helt perfekt. Sen har vi, jätteroligt, två stycken skor, par skor från Axel & Gatto. Så vi kan börja med de första. Vilka är det nu då? Gud vad det är läder. De första ser ut så här. Oj, men gud. Och de här har jag fått av Axel & Gatto. Så gulliga. Thank you so much. Love you guys. Det är mina favoritskomärken. Jag valde det andra paret skor som ni inte har sett än. Och sen så när hon bara, jättebra, vill du ha de här också? Som vi precis släppt. Jag bara, varför inte? Så att det här är det andra paret då. Supersöta slip-ons, ganska bastant sula. Jag tog den gröna färgen. De fanns i svart och vitt och brunt tror jag också. Jag tog de gröna, så de är alltid bra att ha så här vardagsskor i Paris. Sen de här andra som jag då valde, de är så snygga. Jag älskar ju chunky sneakers, det är min svaghet. Och då hittade jag de här, jag tyckte de var skitcoola. De är grå med en liten beige detalj här bak och svarta sulor. På tal om beige. Vad säger ni? Beige eller beige? För att jag är ju en göteborgare i grunden. Det kanske ni inte visste. Men jag är född i Göteborg. Jag bodde där i 3 år. Wow. Men på de 3 åren och det faktum att min pappa är uppväxt i Göteborg och sånt där, så sa jag alltid beige. Och sen så när jag flyttade till Stockholm och var på dagis och sa beige, så blev jag typ mobbad. Och då bytte jag. Så sen tvingade jag mig själv att säga beige. Och nu har det fest. Och nu säger jag beige. Jag tycker inget av dem är så snygga. Jag tycker det är ett ganska fult ord oavsett. Men jag vet inte om jag föredrar beige eller beige. Anyway, let me know what you say. Men de här är i alla fall skitcoola. Jag älskar att de har en sån här svart tjock sula. De är perfekt till när man vill ha en lite mörkare outfit på sig. En lite coolare outfit. Typ svart klänning, svarta jeans, svart kjol. Skitsnyggt. Så jag älskar de här. Så taggad. Så tack Axel & Gatto. Ja, sen är det nästan klart faktiskt. Den sista saken såg ni kanske på min story om ni följer mig på Instagram. Men jag fick hem från en svensk PR-byrå som heter Vallgatan 12 tror jag. Från Oas. En morgonrock i ett sånt här svenskt frotté-material. Och jag tyckte den här var så gullig. De har broderat in mitt namn. Jag visste inte ens. Jag visste inte vad det var. De frågade om de ville skicka, om de kunde skicka en sommarpresent. Det var liksom en morgonrock där det står Stefanie, hur gulligt. Alltså jag är så taggad på att hoppa med den här, typ när man går ner och badar i Sverige. Eller här. Nej, jag kommer nog inte ta med den på semester. Men jag kommer absolut ta med den nästa gång jag åker till Sverige och ha den på landet, typ. Så gullig, jag älskar den. Jag hann att lägga undan min lilla vlogg-setup här, men jag glömde att visa en grej. Jag har också bytt om för att det här är lite senare. Jag fick hem också ett par skor till då, för det var ju 4 par skor. Från Cézanne, vilket också är ett franskt märke. Och de här är så gulliga. Det är liksom ett par strå-loafers. Så söta. Jag tänker liksom, de här på semester. Finns det något gulligare? Väldigt nöjd över dem.
Så det var det. Tillbaka till videon. Men det var nog allt jag hade att visa. Det här är ganska snabbt ändå. Jag tror jag pratar ganska fort. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. I sådana fall får ni en tumme upp. Och kommentera gärna om ni vill se hauls lite oftare. För jag köper grejer, eller får hem grejer lite då. Nu var det ovanligt mycket som jag har köpt och fått. Jag brukar inte shoppa så här mycket. Men jag fick en... Liksom ni vet, nu är sommaren liksom här och jag kände att jag inte har tillräckligt mycket kläder. Vilket är absolut inte sant. Men jag kände att jag behövde lite uppdateringar i garderoben för Marseille och Italien. Så då blev det den här blandningen. Men ja, jag hoppas ni gillar den här videon. Kom ihåg att följa mig på Instagram och TikTok. Så hörs vi nästa video.